5, 4, 3, 2, 1. Kör! Hög 1, i vägskäl ut till grus, 50. Vänster 4, öppnar över krön, 50. Och höger 5 minus över krön, 100. Vänster 4 minus halvlång över krön, 80. Höger 3 minus, 60. Och litet krön i vänster 2, 50. Lyft 60. Vänster 4 över krön 40 och höger 2 halvlång. Halvlång är den här. Krön 80. Höger 3 plus i vänster 4 minus över krön 60. Höger 4 över krön 30 och vänster 2 plus. Höger 3 minus. Till vänster 4 över krön 30. Höger 3 minus över krön 30. Till höger 2 plus. Höger 2 plus. 50. Litet krön i en höger 2 plus. 40. Vänster 3 40. Krön i vänster 2 minus halvlång i vägskäl. Vänster 2 minus halvlång. Till höger 4 plus. 40. Och höger 2 plus 80. Vänster 3 plus, nyper minus 80. Höger 3 minus över krön till vänster 3 minus över krön 60. Höger 5 till vänster 5 minus ner 20 och pass upp här, du öppen höger 1. Öppen höger 1, pass. 50 meter. Höger 5 60. Krön 80. Och långt krön 60 och litet krön i vänster 4 till höger 4 minus. Höger 4 minus 30 och vänster 2. Höger 3 60 och höger 5 till vänster 4 minus till höger 2. Höger 2. Och sen har du vänster 4 plus. 40. Lyft till vänster 3 minus i en höger 2. I en höger 2 här. Öppna över krön. 80. Vänster 5 30. Litet krön till höger 3 minus över krön vid M-skylt 60. Krön i höger 2 sten inner. Sten inne här. Höger 2. 30. Som en vänster 3 minus öppna över krön 50. Vänster 3 minus öppna över krön 40. Och höger 3 30 och vänster 3 minus halvlång över krön 120. 120. Vänster 3 minus halvlång ny på minus sten inner. 40 och höger 2 plus. Höger 2 plus här till krön till höger 4 plus. 40 och vänster 5 över litet krön 60. Och vänster 3 plus 60. Och vänster 3 minus förbi vägskäl 40 och vänster 5 minus till höger 4 80 och höger 5 i vänster 4 minus lucka. Passa nu. Höger 5 till vänster 4 lucka. Till höger 4 80 och höger 3 plus 50 och vänster 400. Vänster 2 i vägskäl. Vänster 2 i vägskäl 80. Höger 3 plus över krön 40. Och vänster 5 minus 60. Höger 4 minus till krön i vänster 4 över litet krön 40. Vänster 3 över krön 40. Och höger 3 plus över litet krön 40. Krön 30. Höger 4 minus till vänster 2 plus som öppnar över litet krön 40. Krön 80. Höger 4 minus över krön 30. Och vänster 3 plus 100. Vänster 3 minus 30, höger 3 plus till osynlig vänsterhet. Den är dum den här nu. Höger 3 plus till osynlig vänsterhet här. Bra. 40. Vänster 3 plus till höger 4 minus 50. Och höger 3 plus ny på 2. Delavan här. Ny på 2. Halvlång är denna. Halvlång. 30. Vänster 4 minus över litet krön till vänster 3 plus sten inner. Höger 2 halvlång, vänster 2 till höger 3 minus 30 och vänster 2 halvlång. Ny på minus vägskäl, ny på minus här. Ja. 30. Höger 3 minus 30 och vänster 3 plus. Och vänster 3 minus 40.
Och litet krön in höger 3 minus 40 och vänster 3 minus över krön 50. Höger 3 minus 40. Vänster 3 plus över lyft 50. Vänster 5 plus över krön 30 och vänster 3 minus i en höger 2 plus. 3 minus i en höger 2 plus. Till krön i vänster 2 30, höger 2, halvlåg dikytter. Dikytter här. 30. Vänster 3 plus till krön i en höger 2. Till krön i höger 3 öppnar. Till höger 4 30. Vänster 2 plus över krön 30. Höger 2 plus halvlång som nyper minus efter krönet. Nyper minus efter krönet. Till en vänster 3 60. Vänster 2 minus till höger 2 minus halvlång. Höger 2 minus halvlång här. I en vänster 3 minus över krön. Öppnar till höger 2 plus halvlång över krön. Till vänster 2 halvlång 40. Vänster 3 minus öppna över krön. Över lång krön. Håll vänster i en höger 3 plus. Håll vänster höger 3 plus. 30 vänster 3 plus. 40 höger 3 plus. Över krön 50 och en höger 2 plus. Till vänster 2 med sten inner. Till vänster 2 igen. Till krön 50. Krön till vänster 5 50. Och höger 2 plus halvlång 60. Och vänster 3 minus 50. Och höger 4 minus halvlång nyper 3 minus över krön. Nyper 3 minus över krön 30 och vänster 3. 30 till vänster 3. 40 och vänster 2 plus över krön till mål. 80. Och krön till en vänster 2 plus här. Jävligt bra Stefan. Jävligt bra. Bra. Mycket bra. Mycket bra. Jävla fina spår och inte för mycket sladdar. Ja, förbannat fint. Kanon. Bra tid här. Vår klocka säger 6.54. Det var lite att läsa. Ja, helvete. Jag för mig inte det var så mycket läsning på denna, men svett är man i alla fall.